alla att vår planet är under en enorm press. Och den här pressen har bara blivit större och större sedan industrialiseringen började. Detta är för att vi konsumerar jordens resurser i en snabbare takt än vad jorden klarar av. Vi skövlar skogar snabbare än den tid som skogarna behöver för att kunna växa upp igen. Vi bryter ut mer metaller och mineraler från gruvorna än vad sedimenten klarar av. Och vi släpper ut större mängder växthusgaser än vad vår atmosfär kan ta hand om. Och allt detta har förändrats under de senaste 100-150 åren sedan industrialiseringen verkligen tog fart. Men vad är då den största anledningen till att vi tär så mycket mer på planeten nu än vad vi gjorde före industrialiseringen? Jo, vi konsumerar mycket mer. Och konsumtionen bara fortsätter att stiga. För varje år som går så köper vi fler och fler grejer. Och det mesta av det är grejer som vi inte behöver. Allting som tillverkas kräver resurser. Allt ifrån telefoner, böcker och kläder till tvättmaskiner, soffor och bilar. Allting kräver resurser. Både i komponenterna som behövs för att tillverka produkten och energin som behövs för att tillverka produkten. Och nu håller vi på att göra slut på alla våra resurser i en alldeles för snabb takt. Och detta är för att vi konsumerar mer än vad vi behöver. Sedan slutet på andra världskriget har vår konsumtion bara gått uppåt. Och det har fyllt ett syfte. Konsumtion har varit ett jättebra sätt att hålla igång ekonomin och gynna den ekonomiska tillväxten. Folk fick det bättre ställt, vilket gjorde att de kunde köpa fler saker. Och då fick de som sålde sakerna också mer pengar och kunde i sin tur köpa mer saker och så vidare och så vidare. Men vad ska man göra när alla redan har en brödrost, en tv och en väckarklocka? Ska vi ändå fortsätta konsumera så att vi har 2 tv-apparater, 2 brödrostar och 2 väckarklockor? För om vi bara slutade handla skulle den ekonomiska tillväxten stanna. Om du någon gång hört någon säga att gamla saker höll mycket bättre än nya, så har de förmodligen rätt. För saker idag går sönder så lätt och är så billiga att ersätta. Och detta gynnar givetvis ekonomin, men det är en mardröm för klimatet. Hur många år har du en ny telefon idag innan du köper en ny? 1 år? Kanske 2? Hur ofta köper du nya kläder? Och det är inte bara företagen som lurar oss till att konsumera. För de har det mänskliga psyket på sin sida. Varje gång vi handlar något frigörs en liten mängd av må bra-hormonet dopamin i hjärnan, vilket är kopplat till hjärnans belöningssystem. Hjärnan belönar alltså oss för varje köp vi gör. Med andra ord tycker vi om att shoppa för att vi mår bra av det. I alla fall i stunden kan shopping användas för att lindra ångesten eller boosta en dålig dag. Men den kicken är inte långvarig. Om den är över så vill vi ha en till och det blir en oändlig cirkel av att köpa grejer. Så vi vet att vi konsumerar mycket mer än vad vi behöver. Och vi vet också att konsumtionen påverkar miljön. Så vad skulle hända om vi slutade handla så mycket? För miljön skulle det vara jätteviktigt. Vi köper grejer och vi slänger grejer hela tiden. Hur mycket har du köpt det senaste året som du egentligen inte har behövt? Hur mycket har du handlat det senaste året som du inte ens har använt? Genom att vara observant och medveten kring våra köp så sparar du både på planeten och din lön. Om alla bara skulle sluta och konsumera helt så skulle det absolut påverka den ekonomiska tillväxten. Men vi måste inte sluta konsumera. Vi måste bara ändra sättet vi konsumerar på. Vi måste sluta köpa så mycket prylar och framförallt så mycket nya prylar. Vi måste satsa på att köpa prylar med bra kvalitet som vi kan ha länge. Och istället för att köpa nya prylar vi inte behöver så kan vi använda de pengarna till att köpa oss en upplevelse som vi kan ha glädje av så mycket längre än den korta dopaminkick vi får när vi handlar. Det här skulle jag säga är det enklaste du kan göra för att rädda miljön. Genom att inte köpa saker så signalerar vi till företagen att vi inte vill ha deras produkter. Och om efterfrågan på en produkt minskar så kommer också utbudet att minska. Med andra ord kommer det inte behöva tillverkas lika många nya produkter. Och detta leder ju då till att vi inte kommer behöva ta lika mycket av jordens resurser för att tillverka de här prylarna som kanske ändå aldrig blir använda. Det är så lätt att känna att det spelar ingen roll vad jag gör när det finns närmare 8 miljarder andra människor på jorden.
Men i slutändan är vi bara ansvariga för våra egna handlingar. Och jag vill känna att jag har gjort vad jag har kunnat för att förhindra en katastrof. Jag kan inte ta ansvar för alla andra miljarder människor på den här planeten. Men jag kan ta ansvar för vad jag gör och vad jag väljer att göra med mitt liv. Så det är det tipset jag har till dig för att du också ska kunna bidra. Men vad du väljer att göra, det är ditt eget ansvar. Jag skulle bli jätteglad om du ville trycka på gilla-knappen. Och kom ihåg att prenumerera om du vill lära dig mer om hur vi människor påverkar miljön och vad du kan göra för att leva mer hållbart.